och välkomna till Minecraft. Minecraft där vi minar. Ja ja ja. Idag blir det lite Abba Rules. Abba. Ja ja ja. Jag är nere på Y11 här. Jag hittar ingen grotta, så att vi minar på här, så får vi se att vi kanske hittar någon grotta. Vi minar på. Jag tänkte att vi ska köra i en kvart. Och sen, ja, 15 minuter, en kvart. Okay. Och sen ska vi mötas och gå igenom vad vi har hittat och så. Den som har vunnit den här. Ja, precis. Så att jag startar timern nu. Okej. Okay. Jag börjar med att bli begiftad. Begiftad. Har du... Vi tar järn också, va? Eller? Vi tar allt, va? Ja, okej. Okay, vi tar allt. Ja. Fast det är väl upp till dig vad du vill ta, men vi får ta allt, så att säga. Ja, men jag menar få poäng. Ja. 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 Jag kommer inte riktigt ihåg vilka regler vi brukar köra, men det går nog bra. Ja, vi brukar jobba på dem. Det är inte så jäkla noga. Bara det är samma regler för båda. Alltså, det är nog mer tittarna som bryr sig om vad vi bryr oss om. Ja, jag tror det. Men så länge vi har samma regler båda två, så spelar du ingen riktig roll vad det är för regler. Jag tror att du kan säga en poäng för kol, en poäng för järn, en poäng för redstone lapis. Ja. Mm. Och sen är det lite mer för Kör vi poäng för de minade blocken, eller är det för de... Nej, blocken. Ja. Det var ju därför vi skulle köra med Silk Touch. Ja, var det någonting för nametag, eller hur var det? Nametag, golden apple. Just det. Sadlar, alltså för oss är inte sadlar värt ett skit. Nej, inte ett dugg faktiskt. Jag tycker hästarmor är roligare. It's true. Den kan man nog... Fuck, nu har jag ingen hink med mig idag heller. Det har du inte, nej. Har du det? Ja. Har du det? Ja. En jäkel. Ja. Ja. Nej, men hästarmor tycker jag är lite rolig. Men sadlar kan vi ju få ifrån fisket. Exakt. Då känns det inte så jäkla intressant. Nej, det gör ju inte det. Och järn... Visst, vi har två järnfarmar, men vi använder så sjukt mycket järn, så att det går It's åt. It's good to have. Ja, men vi har ju gjort slut på järnet. Ja, vi har ju typ alltså, ingenting. Järn is the shit. Ja, det är det faktiskt. Såg jag en till där. Nej, okay. Ja, jag hittade en liten grotta där. I alla fall till slut. Ah! Nice! Oj. Ja, då. Ja, men... Guld kommer jag inte ihåg. Var det 3 pengar eller någonting sådär? Var det? Ja. Eller var det 5 pengar? Nej, 5 tror jag inte vi hade. Nej. Jag tror det var 5 för diamant möjligtvis. Ja. Ah. Ska vi säga 3 för guld då? Kan vi göra. Mm. Kan vi göra. Kan vi göra. Vad vi kommer ihåg där sen? Ja, alltså, men som sagt, bara vi har samma när vi räknar ihop det sen, så kvittar vad vi har för regler. Så spelar du ingen roll. Ja. Nej, det gör du faktiskt inte. It's true. Vi skulle lika kunna ha 30 poäng för dem. Det spelar absolut ingen roll. Bara vi har ja, exakt. Chans. Ja. Nu har jag lite fart. Om inte du hittar ett guldäpple, sen hittar du på att det är 1 miljon poäng för det. Varför skulle jag göra någonting sånt? Ja, det kan man undra. Det kan man undra. Om du hittar ett guldäpple så kommer det att vara de poängen. Vad var det vi sa? 50 sa vi sist, eller? Ja, jag kan tänka mig då. Var det notchäpple då, eller var det vanligt äpple? Nej, det var notchäpple, va? Var det notchäpple? Jag tror det, eller var det 100 vi sa att notchäpplet var? Det var sådär... Men notchäpplen är ju... Alltså, de kan du bara hitta. Ja. Så att de är ju extrema. Jag tänker inte stå här och göra saker, alltså. Nej, det går ju inte att göra dem. Nej, men är vanliga äpplen. Ja! Du sa såhär, Nordkäppen kan du bara hitta. Ja, det är inte så att jag tänker stå och göra vanligt. Nej, men jag menar, vi kan inte samla material till att göra dem. Därför blir de lite dyrbara för oss. Ah, vad så jag menar. Anledningen till att vi behövde göra en Abba Rules, det var ju för att vi har nästan slut på diamanter. Ja. Det är sant. Så jag vet inte varför. Så det var ju tur att jag har hela inventoriet med diamanter nu. Det har du, ja. Jag har inte en del. Ah! Ah! Ursäkta? Zombie. Ah, du har såna där. Vad bra. Nischkot. Den här gången tog jag med mig min fortune pickaxe i alla fall. För jag har för mig att sist så hade jag inga facklor kvar. Och jag hade bara silk touch. Oj. Det var ingen bra idé.
Nej, det var faktiskt inte någon jättebra idé. Nej, och så tog jag med mig lite extra pinnar. Jag har faktiskt med extra pinnar också. Ja. A lot of them. Men jag har ingen hink. Det har jag. A lot of them. Men du har väl... Nej, jag har en. Du har väl järn du kan smälta? Ja, om jag hade kunnat gjort en ugn. Så absolut. Men, varför kan du inte göra en ugn då? Det är inget trä. Ja, ja okej. Okay. No workbench. Mina så. Ja, jag tog bara med mig pinnar. Det är fackle material. Fackle. Fackle material. Jag brukar ta med mig wood, för då kan jag göra vad som med dem sen. Ja, woodsisar. Ja. Ja, jo, det så kan man göra. Men nu råkade jag se en stack pinnar i en låda, så att du tog det. Ja, det gjorde jag visserligen jag med. Jaha. För att den som det ligger sådana här random trägrejer i, den lådan brukar jag lägga facklor i när det blir överblivet. Det gör du, ja. Ja. Därför ligger en massa facklor där hela tiden. Ja, så när jag behöver facklor då går jag bara hämta det, för att det är så krångligt att göra nya. Ska vi se om vi kan bli av med det här vattnet här som är överallt. Men vart jag kom ifrån? Jag vill tillbaka dit. Du kommer ifrån din mammas mage. Mammas mage. Ja. Ja, jo. Men nu ska vi se. Det är damp ner i grottan. Dit vill jag komma igen. Men jag vet inte fan vart det var någonstans. Jag har hittat en jävla massa lava här. Ja, jag hittade lava jag också. Jag har med mig. Här var det. Tur att tillbaka. Jag har med mig en hink. Ja, det var skönt för dig. Att yeah. du hade sådana bekvämligheter. It's a very good, yes. Oh. Huh. Vad har vi här då? Nästan ingenting. Fan vad jag höll på att slänga in min pickaxe i ugnen. Eller lavan menar. Ja, snälla gör det. Det var inte bra faktiskt. Känns som att jag borde vinna då i alla fall. Då? Då lär du vinna. Ja. Jag vinner på walkover. Det blir definitivt walkover då. Ja, jag vet inte vad det betyder, men det lät bra. Ja, men. Det visst. Nej, det vet jag inte. Det vet du visst. Jag har ingen aning. Det är när man går över någonting, antar jag. Käften. Ja, fan, skulle annars heta walkover för? Ja, nej, men jag kröp under någonting, så vi döper det till walkover. Sluta nu. Jag vet inte vad det betyder. Det är sporttermer. Jag håller inte reda på sånt. Det borde du veta. När man inte dyker upp på en match eller på en whatever. Ja. Då är det en walkover. Dive up borde det heta då. Not dive up. Ja, not dive up. Ja. Ja, det borde kanske eventuellt heta det om man vill vara på ditt humör. Så, kan man skicka in till sportförbundet? Mm, då kommer förmodligen skratta åt dig i ansiktet. Ja. Fast det är jag som skrattar bäst. För jag simmar i lavan. Åh, vad rädd jag blev. Nu tar jag visserligen ingen skada här överhuvudtaget. Ett hjärta. Men, men jag har varit superduper jätterädd ändå. But still. Åh, vad rädd jag blev. Jäklar, jag fick nästan ont i huvudet. För att jag blev så rädd. Fan, jag hittar inga diamanter. Alltså, det här är helt sinnes. Ja, nej. Mm. Det är inte du heller inte säga. Så råkade gick du rätt in i diamant. Kanske. Kanske. Fan är det? Jag vet vad du gör. Ja, det var faktiskt exakt det jag gjorde. Oh. Oh. Aj. Weird. Oh. Men jag vet inte om det går så här jättebra. Nej, för mig går det riktigt jävla dåligt faktiskt. Alltså det är mycket minande, men det är bara skit. Skulle jag kunna påstå. Ja. Nej, jag är benägen att hålla med. Det här hade du verkligen bara en poäng för lapis? Jag tror det. Man får ju nästan ingen lapis. Nej, vi kan kolla sen. Vi har ju en liten hemlig... Eller hemlig, jag vet inte. Vi har ju en liten... kolla upp det på internet sen. Jag står på vicken. Ja, hemliga vicken, där står det. Ja, en liten hemlig vicken kan kolla på. Om man går in på wikipedia.com/secret så kommer man in där. Hur högt upp är jag? Alldeles lagom. Men jag vill hitta en till grotta! Den här var inte så bra. Den är ungefär lika dålig som den här. Det var bara som en liten jäkla gång. Det är ingen sån här som delar upp sig och delar upp sig och delar upp sig massa gånger. Utan här var bara en tarm. En gång delade den upp sig två gånger hade figgen sagt. Ja, då hade jag inte skrattat. Nej, det har faktiskt inte gjort. Det är nivå 15 som är minimum för diamant, va?
maximum? Alltså går man enligt vicken så är jag för mig att det faktiskt är 19. Jag har aldrig hittat någonting på 19. Nej, inte jag heller. Men det var därför jag sa enligt vicken. Okej. För att jag har aldrig hittat diamanter så högt upp vad jag vet. Nej. Nu hör jag vatten. Nu hör jag. Det brukar vara ett tecken på att det är en grotta i krokarna. Ja. Men vart? Jag har hört massa zombisar här. Någonstans här är någonstans här är det en grotta, det hör jag. Jajamän, kill it. Men om jag hittar den så kan jag killa den. Killi killi killi, inte bra. Men jag vet inte vart den är. Den är säkert över mig. Är det ditt skelett i alla fall, kan jag meddela? Den är säkert här någonstans. Ja, men död då för fonken. Japp. Jag hade så rätt. Hade du, ja. Japp. Men den är för högt upp. Och här hade jag varit också. Och var jag ju här nyss. Jag flög ju bort här bara för att få ett ställe som jag inte hade varit på. Så att det här var ju där jag var. Massa creepers här! Aj. Jag var precis när du skrek så sköt ett skelett på mig. Och sprängde mig. Jaså? Jag drog inte... men de sprängde mig. Nej, inte än. Väntar du bara. Säg inte så. Nej. Sist vi körde Abba Rules vann inte jag då. Alltså jag fick ju North Chapel då. Så att, Men ja, men jag tror att jag vann ändå. jag räknade som en vinst. Ja, okej. Det finns ju på video. Men jag tror att jag vann i alla fall. Men det var nog första gången också. Det var dit jag skulle komma. Just det, ja just det. Så att jag gör det ju gärna igen. Om vi säger så. Oj fan vad det exploderar här. Så. Varför? Håller jag på med? Nej men det här är inte alls det jag var nyss. Det kan det inte vara. Nej. Nej den här grottan ser inte alls likadan ut. Ja, det här fan, har vi minat det här borta? Fast i och för sig så tror jag inte att jag är superduper jättelångt ifrån vaktmästarbyn. Ja, du okej. Okay. Du sagt att det är lite. Ja. Ja. Så det kan ju vara de också, det vet man inte. Jag är alldeles för högt för att hitta diamant, det är därför jag inte hittar någonting. Ja, me too. Eller ja, jag är på 19 så att... Just det. Det ska ju gå. Men under alla, vad är det, 7-8 år snart jag har spelat Minecraft så har jag nog aldrig hittat diamant på 19. Men det kan också vara för att jag aldrig riktigt är på 19 och leta. Alltså... Totalt så är det ju... Extremt många timmar jag har säkert varit på exakt 19. Det är sant. Det är sant. Det måste det ha varit. Ja. Så att det, it's true. Det, jag tror det måste ha varit någon så här gammal... Något som kanske fanns för jättelänge sedan som inte jag kommer ihåg. Och sen har de bara inte uppdaterat det. Nu ska vi se här. Nu kan jag inte plocka upp någonting mer. Det är jättedåligt faktiskt. Tog du med en shulker? Ja, men jag har inte använt den. Nej, men då kan du göra det nu. Oj, det måste jag också göra och se. Ja, inte en ruta ledig. Nej, så jag tror att jag har gått och plockat saker som inte jag har plockat upp kanske. Så du har alltså inte plockat saker? Är det det du säger? Lite så. Aj. Man kastar nog in lite sten här också. Vad fan, vad mycket... monster! Jag la faktiskt in stenen med för att... det är ju... Smält och klart. Liksom. Ja. Vad är det här? Det är sjukt mycket monster här. Okej. Okay. Spawner. Oj. Det var fyra zombisar som stod i tål. Höll de i något? Fem zombisar. Håller de i något? Ja. De gör det? Ja. Jag dödar dem. Ja, det gjorde du rätt i. Och här är det... Oj, kommer du ihåg de zombisarna jag hittade sist gången vi körde detta? Som alla höll i... Ja, det var ju typ 20-30 stycken. Bläckfiskar. Ja. Eller de höll inte bläckfiskarna, men de höll i bläcket eller vad? Helt sjukt. Det man kan göra om man får problem på sin egen server. Med lagg för att det är så mycket mobs. Så kan man gå in i Peaceful och bara sticka runt överallt så man loadar in allting. Så de försvinner. Men vi har ju liksom... vi har ju gömt. Vi har ju satt in zombies och grejer här och där. Och vi har
Nej, nej, skulle vi göra så så skulle alla våra såna här, alla våra direktörer. Alla direktörer och sånt försvinna. Ja, och sen har vi ju gasten i Nedder som vi har byggt in. Ja, den. Den vill man inte få bort. Och de grisarna i guldfarmen vill man inte just heller få bort. Just det. Så att, mycket man inte vill bli av med. Ja, men det går om det blir så pass att det blir tråkigt att spela för att det laggar så mycket. Då kan man ju göra så. Ja, ja. Men vi behöver inte göra det. Inte än i alla fall. Kers, nej. Sen kan man ju leta på dem också, men då. Ja, det skulle inte ta tid. Jo, nej. Oj, fuck! Du, stopp! Ja. Stopp! Det har gått 15 minuter nu, ser jag. Och 10 sekunder. Oh, shit! Vi tar en liten paus och kommer vi tillbaka i byn. Ja, ja. Så där, då är vi hemma uppe på taket här med alla våra grejer och vi har räknat ihop det. Ja. Ja, jag ska bara lägga in allt i lådan här så det ser bra och prydligt ut. Ja. Så, nu har jag min skylt här i handen. Ja. Ska skriva upp resultatet. Yes. Är du redo? Har du skrivit ditt resultat? Ja. Ska vi trycka då? 3, 2, 1, tryck! Nej! Så jävla! Oh my god! Du hittar med diamant, tror jag. Ja, alla de där var på samma klutt. Men varför fick du... Ja, det är guldet. Ja, jag fick en del guld. It's the gold, man. Fan, mycket kol du hittar. Du brukar aldrig ta så mycket kol. Nej, men nu tog jag kolet. Ja, för att sist tror jag att jag vann på kol för att jag hade typ så 10 stackar eller någonting. Ja, därför jag tog jag vet inte hur jag fick så mycket. Vi måste ha kört jättelänge. Då körde vi nog mycket, mycket längre än den här gången. Ja, men det känns så för att jag kan ju omöjligt att hitta 10 stackar ens på dubbla den här tiden. Nej, jag vet inte fan alltså. Jag vet inte vad vi gjorde då. Oj. I take it. Yes. Och ja. Nej. Ja, vi måste sätta ut allting och ska vi ta det vi brukar ta? Va? Va? Vi brukar väl ta här borta. Ja, nu har vi byggt saker där så att det... Ja, just det, det var där vi tog här, va? Ja, ja. Om vi skulle ta här. Det kan vi göra. Ska vi göra det? Kan vi göra. Bygga en jätteknöl. Järn behöver inte sätta ut som tur är. Ja, ah, just det. Guld behöver inte sätta ut som tur är. Ja, ah, just det. Nej, ah, just det. Nej, det ska vi inte göra. Våran... Alltså, jag kommer ihåg sist. Det tog sjukt lång tid. Och ens bara sätta ut det. Ja, det är ju det. Det är ju några stackar så att säga. Ja, och sen ska man springa fram och tillbaka och lämna av grejerna för att få inte plats i inventoriet. Det är så det ska nog funka ändå. Men det är givande det här. Man får rätt mycket XP. Jag behöver XP för att laga min elytra. Ja, vart den inte hel? Nej, just det. Du körde ju cirktouch. Ja. Det tänkte inte du på. Nej, inte gjorde... förrän jag började märka att det inte blev hel. Nej. Bara byta lagaren, för vi ska ju mina. Ja, men däremot så kan jag mina laga den nu. Ja, för chi fick du. Chi fick jag. Fick du chi? Är inte det bra? Väldigt oklart. Varför fick jag upp allt material? Jag slänger ut lite. Men, för du gick ju rätt in i högen när du hade sönder kisterna. Ja, det gjorde jag. men är inte chi någonting som är bra? Chiafrön? Jag vet faktiskt inte. Nej, inte mat. Nej. Sån där... Vad heter det? Andligt skit. Andligt skit? Nej, då rätt på karman. Ja, men du vet vad jag menar. Jajamän. Inte... Jing Chong Chi, heter det så? Ja. Jing Chi. Ja, du kommer nog feng få kommentarer shui. I alla fall. Feng Shua. Feng Shua, det är franska. Feng Shua, oh, jävlar. Men gud vad mycket det var. Ska du mina redan? Jag går in i det här hörnet. Ja, men sluta nu. Aj! Jag vill ju se. Aj! Ja, men jag minar inte bort någonting. Jag tar bara och... Du minar inte bort någonting där jag hörde pling, pling, pong, pong. Nej, men jag menar, du ser ingen skillnad. Jag minar bara bort det som är i mitten. Ja, jo. It's true, you know it. Fan, det ser ganska bra ut ändå den här Aj, klumpen.
Men ah, den, den vad stort det blev. Oh, min elitra lagas. Ja, det hoppas jag. Annars ja. Är den trasig. Just det. Men alltså, kan det ta slut någon gång? Ja, det tar slut för mig. Ja, men, ja, alltså, hade du inget mer att sätta ut? Nej, ja, jag slängde dem på det. Jaha, tack. Vad snällt, så du kan få gå och plocka XP istället. Ja, men jag behöver ju XP. Ja, fonken. Jag med. Jag har bara 72 levelar. Jag behöver mer. Okej. Okay. I needs it. Ego. Jag är lite sugen på att ställa mig i guldfarmen över natten. Bara för skoj skulle se vad det blir. Do it. Nu har jag satt ut allting däremot. Bra. Det blev en wedig hög. Men jag tror att vi tar och minar det här lite off-cam. Jajamän. För att det kommer att ta en stund. Det var allt för idag. Tack för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna en liten tumme upp och klicka på knapparna på skärmen. Så kommer vi att höras imorgon. Hejdå. Hejdå.